Jag tänkte att du skulle kunna berätta lite om verksamheten agerar, hur den fungerar rent praktiskt. Just nu så väntar vi på att få öppna ett skyddat boende. Så den delen av en kvinnojour finns ju inte. Det finns ju både kvinnojourer som har skyddade boenden och sen finns det ju de som bara jobbar med stöd. Så just nu så verksamheten är ju telefonjouren. Det är vår verksamhet just nu. Men tanken är att utöka? Precis. Förhoppningsvis kommer vi öppna ett skyddat boende till hösten. Hur många är det som kontaktar och som söker stöd? Alltså om man sätter det i relation till det talet som egentligen finns. Alltså folk som är i våldrelation, jag antar att inte alla söker till kvinnojourer. Nej, vi tillhör ju en medlemsorganisation som heter Unison. Och de gjorde en sammanställning från 2014 som visar att de har ungdomsjourer, tjejjourer och kvinnojourer. Och det var 70 000 personer som hade sökt, eller 70 000 samtal och mejl som hade kommit av 40 000 enskilda individer förra året. Och på de kvinnojourerna som de har så har det ju varit 2 av 3 som de har behövt säga nej till för att det inte finns några platser. Sen hur många mörkertalet är, det vet man ju faktiskt inte, men om det är 40 000 som ändå söker stöd för liknande frågor så kan man ju tänka sig att det finns ett väldigt stort behov. Det är 2/3 alltså som är tvungna att nekas på grund av platsbrist? Mm, precis. På de jourerna som tillhör Unison då, som den sammanställning som de gjorde. Men det är jättesvårt att få platser, för det finns inte så många platser. Och just när man ska ta steget vidare från ett skyddat boende så behöver man ju en bostad. Och när det är bostadsbrist så finns det inte någonstans man kan ta vägen. Så folk bor ju i genomsnitt 50 dagar på en kvinnojour. Och egentligen ska det bara vara en genomgång för att ta sig vidare till något annat. Så, Vad var det som drev dig till att ta det här initiativet? Jag har varit engagerad i en kvinnojour i 3 år nu. Och så visste jag att den hade lagt ner. Och egentligen var det bara att jag ville veta vad politikerna i Solna skulle göra med att vi inte hade en kvinnojour längre. Och då träffade jag en politiker som heter Lars, som såg att jag var engagerad och han tyckte att det lät bra, det jag kunde och det jag ville göra. Så på den vägen var det. Det var därför jag startade det här initiativet. Liksom. Men, ja. Gör de tillräckligt då, politikerna? I Sverige menar du? Eller? Ja, rent generellt. Man kan alltid göra mer om man säger så. Det har ju varit väldigt svårt att få ekonomiskt stöd tidigare. Nu har ju regeringen avsatt pengar. Men det har varit väldigt svårt att få pengar tidigare. Och de här verksamheterna drivs ju helt ideellt. Sen kanske det finns några anställda, men det kostar ju att ha personer anställda, att betala hyra för ett boende. Men allt som kostar, det är ju personer som lever där och bor där. Så att det är ju jättemycket som kostar pengar. Så det behövs ju väldigt mycket ekonomiskt stöd. Hur gör man om man vill engagera sig? Så ni drivs av ideella krafter. Hur gör man för att engagera sig? Jag antar att ni hela tiden vill ha folk som vill jobba. Hur gör man för att engagera sig? Ja, vi har ju en hemsida, agerakvinnojour.se. Och där kan man hitta kontaktuppgifter till oss. Där man kan skriva om man är intresserad. Sen kommer det finns nog en flik, tror jag, som där det står bli volontär. Där vi kommer lägga ut när vi kommer utbildningar. För vi utbildar alla våra volontärer innan man börjar. Så att man ska ha någon kunskap kring våld. Och veta lite vad man ger sig in på. Så ja, där kan man läsa mer om det.